Hej, Micke heter jag. Sedan april 2015 så mäter vi en kundundersökning i Sverige för att ta reda på vad våra kunder tycker om oss när vi kommer ut och levererar. Det är ju faktiskt så att när vi ringer på dörren och träffar kunden face to face, det är då som kvaliteten på vårt varumärke egentligen avgörs. Så vi bestämde oss för att börja mäta det här från april 2015 och det har visat sig vara väldigt intressanta resultat som vi får ut av det här. Vi mäter någonting som vi kallar för nöjda kunder. Det är en skala från 0 till 100. Där ligger vi någonstans runt 85, vilket är jättebra. Vi mäter också någonting som heter lojala kunder, som är hur våra kunder rekommenderar oss till andra i sin närhet. Och det är det som vi kallar för NPS, eller egentligen vilka ambassadörer har vi för Anticimex ute i landet. Vi mäter på de flesta tjänster. Vi mäter ner på gruppnivå. Vi har ungefär 120 grupper i Sverige som kan ta del av det här resultatet och jobba med det här resultatet på ett sådant sätt att vi hela tiden blir bättre. Vi har hela tiden ett målsättning att bli bättre och bättre och bättre. Vi kommer aldrig vara billigast i Sverige, men vi måste absolut till alla pris vara den absolut bästa leverantören. Jag har ett antal goda exempel på det här. Vi har några kontor som har tagit till sig resultatet, jobbat med tekniker i en teknikergrupp, även kundservice i en kundservicegrupp och kan se väldigt bra resultat på vår nöjd kundmätning. Så hörni, ta till er det här. Gå in och titta på resultatet, prata ihop er och se om ni kan förbättra resultatet. Det vore ju toppen om alla skulle göra det. Lycka till!